Jag tar en bucket som jag hittar, man. Just det, vi har typ 30-35 stycken eller någonting. Oh my god. Vi använde ju buckets av lava, typ 40 stycken, och bara brände sönder. Hur som helst. Jag skulle säga. Ja, ta en bucket ifall jag hittar en. Den var det minsta problemet vi kan ha att hitta. Så okej. Okej, nu ska vi bygga här. Så, det är 3. Sen är det 2 inåt. Sen är det 2 inåt igen. Sen är 5 inåt. Vad är det? Varför är det så mycket inåt? Så? För att det är ankeln. Men det får inte vara så. Det är inte så. Jo. Eller? Jo, men det får inte vara så. Skrämmer mig inte. Allt är fel. Nu är det du som har skrivit. Nu är det svårt att se om du har skrivit 8 eller 6. Så nu måste jag räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag har varit 8 någon gång, det är 6. Se. Ska vi ut här. Bam. Oj. Så hoppa från ett block och så ta skada från fall damage. Det är så löjligt. Jag tror jag har sagt det i varje video hittills som jag har gjort på senaste. Vad? Att det är så löjligt att ta skada från ett blocks höjd. Mm. Och jag stör mig verkligen på det. Det är så... Det ser så himla dåligt. Vi är ju typ klara med ramen. Med ramen såklart. Det är nice. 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 Nice. Det är nice. Nu ska vi se hur den är gjort. Eller just det är bara samma va? Nej, det är inte. What? Nej, det var inte. Så se vilken är två och skissen där. Okej. Okay. Okej. Ja, ska du göra andra sidan? Yes. Kan du göra det idag så blir det lättare att se. Yes, alltså shit vad långt eller kort tid det tar innan det blir snabbt. En, två och sen ska vi ha två inne. Wait. Ja. What? Ja. Jag trodde det skulle vara 3 på en ställe, men... Ja, I got this, I got this. Jag har inte felat så länge, så det är länge. Ja, jo, precis. Du har all rätt i vägen att kolla. Det var bra om vi gör det egentligen, för att det, då vet vi då... Då blir det rätt i alla fall. Så. Oh, jag trodde jag hade gjort fel, men det hade jag inte. Okej. Okay. Shit. Jag gör dem här till dubbla linjer. Varför? Ja. Vi måste ändå bygga här ändå. Så. Det känns väldigt tråkigt att ta bort glas. Alltså om vi gör någonting fel. Det är ju. Man vill verkligen inte lägga ut ett enda block fel. Nej. Det var ju en massa dirt överallt. Fan. Jag vet. Jag har tagit bort all min dirt. Kolla, mina sidor är mycket finare än dina. Kolla. Now I am all dirty and tired. Probably needs a shower. Energy drink should do. I just need more than 5 hours. Copyright. Oh, is that? Kanske. Ja, kanske. Ja, jag måste tänka på det. Vi måste tänka på det, det är sant. Det är underbart. Ska vi se. Men ska vi bara fylla i ramen här nu alltså? Just nu gör jag bara konturerna så att de är 2 tjocka åtminstone. Okej, men du gör det här också. Så kan jag ta bort ditt bajs också som du har lett ut. Fan. Det är nice. All din dirt. Lata pingvin. Mm. Oh, yeah. Ska vi se. Shit, hoppas verkligen att ingen loggar in innan vi är klara. Nej, det får precis göra de inte det.
För nu kan man ju se vad det är om man har sett. Om Måns loggar in så vet ju han exakt vad det är. Ja, precis. Det är... Men han är ju i skolan. Så. Förhoppningsvis. Han är och dricker Fanta och så. På skoltid. Absolut. Är det inte där man gör i Stockholm nu? Jo, självklart. Stockholm, nice. Nej, jag vill inte offenda några stockholmare, men... Fanta får att se. Oj. Det är bara ett skämt. Det tar det inte nu. Jag vill kolla om karatefylla. Va? Jag vill kolla om karatefylla, för att... Ja, det vill jag också göra. Det är så underbart. Det finns ingen anledning att inte göra det. Nej, det är inte. Eller så nice. Det var ju det där, jag kollade ju aldrig på när jag gick på tv. Jag kollade ju liksom, för jag tyckte inte det såg roligt ut på reklamen. Och sen när ni sa det så här, då började jag kolla på det. Så kollade jag hela serien på typ 2 dagar eller någonting. Det är så. Nej, så. Den är så sjukt bra. Den är riktigt nice faktiskt. Yes box. Jag kollade inte heller när jag var på tv, utan kollade den på hemsidan. Bara att vi stod och väntade varje vecka på att det skulle komma ut ett nytt. Så att det var nästan som att kolla på dem på TV. Det är nice. Men alltså den här ramen, den ska bara ut här eller? På alla sidor. Alltså, ja, den ska vi ska bygga det där. Men då är det bara att tjocka upp den egentligen. Eller? Tjocka upp den. Men alltså gör så här, vi bygger upp mer. Eller? Nej. Vi får bygga efter ramen på det där sättet. Jag menar så att jag bygger upp nu som ramen på alla de här. Eller? Ja. Vi får fixa det. Men då gör vi det. Okej. Jag funderar, jag kanske, om du gör det nere så kanske jag kan göra det där uppe. Ja, det är svårt att göra det där uppe. Jag går upp dit och så gör den där cirkeln bland annat, du vet. Aha, ja, den ja. Själva du har en bild på den va? Den jag ritar. Ja, visst. Den finns på datorn. Så. Annars får jag göra den. Ja. Shit vad vi... Ja, inte bråkade direkt, men... Var vi var hur skeptiska som helst över den där ringen. Ja, jag vet. Men det var ju du ja, hade den upp och ner. Fel. Du bara, det ska ju vara så här, men det var ju upp och ner. Jävlar. Du som hade skrivit den helt konstigt. Nej, den var perfekt från nej, mitt håll. Nej, shit asså. Det var bara att du ville kunna läsa 17 och 16 och vände du på den. Är så bara, nej det ska vara så här. Du skrev det hela. Oh, nice. Nej, det var kul. Ja, faktiskt. Det är jävligt kul att skissa på den här alltså. Mm. Bara när den blev så mycket bättre än vad vi trodde att den skulle bli. Bara, det här går inte. Det är omöjligt, fan. Ja. Ska vi se. Ingen kommer tycka, alltså undrar vad de kommer tycka om den här. Förmodligen kommer de inte tycka om den lika mycket som vi gör. Nej, det kommer de inte. Men vi ser en bearboot och vi bara, aha, awesome! Typ. Moms kommer älska. Förhoppningsvis. Och tid också, förhoppningsvis. Ja. Ska vi se, jag försöker hitta den här bilden just nu. Jag vet inte vart jag var. Jag smsar den till dig, det vet jag. Ja, men jag ska ha sparat den på bilder också. Ja, men du är här uppe nu, eller? Ja, yes. Okej, yes. Kan du göra den istället då? Jag gör den, det är lätt. Okay, jag ska bara hitta den. Nu ska jag göra den rätt, som inte Kevin kan göra. Då gör man så här. Ska vi se. Det är lugnt. Vänta, det är så det ska vara med. Ja, det är det. We got this. Så. I got this. Ska se, jag funderar på om vi kan göra tån här.
Det här ska gå ihop, alltså. Om det inte gör det. Vad gör du då? Hur var det? Håller du nu på ner på? Okej. Vad? Tror jag, jag vet inte. Oh my gosh, det här är läskigt. Okej, det är rätt. Jag får för jäkla attack, men det är rätt. Alla tar det lugnt på, ta det lugnt. Det ska ju vara fem här, så det är rätt. Alla kan hålla sig ut. Din jävla pingvin. Du hade byggt den här på sidan, eller vi hade byggt dem här på sidan, precis på sidan. De här pelarna. Och i skissen så har vi byggt dem i mitten. Så då trodde jag att det var så här fel här uppe. Jaha, med korset så här. Ja. Så shit vad jag där hände någonting i mitt jacka. Alltså fan. Herre Jesus. Men det är lätt. 2 3 4. Så. Nu går vi ihop. Oh my god. Helt, vilken panik man kan få, alltså det. Jag har gjort fel igen, men... Helt underbart. 1, 2, 3, 4. Det är att när vi bygger den i creative först, så då gör det ingenting. Men nu har vi liksom material att riskera dessutom. Det är det. Och tid. Och tid, ja. Och döden. Fan, vi kan ju inte flyga heller. Nej, precis. Så det blir ännu mer stressande och... Ja. Men hör du den här mobilen i bakgrunden? Nej. Faktiskt inte. Det är en jäkla alarm som morsan ska jag göra eller? Nej, jag hoppas inte det. Det är bra. Ska vi se... Är du nere på marken någonting, eller vad gör du? Jag är klar med ringen. Okej. Så ska jag komma ner eller? Jag tror inte du behöver... Eller om du är... Jag tänkte här. Försöker jag boten här vid tån. Och du ser här. Om jag ska fortsätta med den här saken. Det ska ju vara platt här vid tån. Men ska det vara in två här, eller ska vi gå ut ett steg till? Ge mig 2 sekunder, så har jag en bild på. Har du en bild på det? Jag tror det ska vara en till här nästan. Det ska... Det ser nog bättre ut, tror jag. Det ska inte vara så på skissen. Inte? Okej, hur var skissen? Det ska bara vara att det är glas här i dirten här nu. Så. Ja, det är dirten här där nu. Ja, yes. Okej. Men det är upp till dig. Okej, han säger hej. Ska man svara? Säger vi inte något så kanske han lämnar. Ja. Om du ser det här nu, Danne, så är det ingenting emot det. Hur är det bara att ingen ska se det tills det förrän det är färdigt? Det är färdigt. Så. Da. Jag måste bara kolla hur den ser ut från avstånd här. Yeah. Oh my god! Den är amazing. It's alive. Ja, det är nåt. Helt underbar. Herregud. Time dog. Nej, då vet han att vi lever. Att vi lever. Det är nice. Spela död. Fan. Hur är det den här ska vara? So very totally cool. Cool. Det ska vara 4 här på sidorna, eller här uppe. Eller? 4 på sidorna. Du har ju i alla fall konturen. Ja, jag vet. Men jag pratar med mig själv. För att folk ska ha någonting att lyssna på. Typ. Men jag pratar alltså med mig själv. Aj. Jag är förvånad.
Det blir jättebra det. Det blir jättebra. Vi gör så här. En, två. Dumpa. Kan du flytta på det lite? Ja. Nej, Petsson. Petsson. Petsson, flytta på. Hej. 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 Jag har inte sett något än. Och sen tror inte det. Men det borde inte vara så svårt att se någonting, tänker jag. Nej, men han är... Var är han liksom? Jag tänker gå och kolla på båten. Bara för... ja, det är nice ändå. Den är underbar. Helt underbar. Den är symbolisk. Den är verkligen awesome. Men ska du fortsätta på tån så fortsätter jag med själva ramen här. Bara bygger mig uppåt på alla sidor. Ja, vi måste göra det. Eller jag tror nästan det är bättre om vi gör det där uppe först. Där uppe? Och själva drick i huvudet. Alltså. Ja, men det har jag gjort. Alltså hela vägen ner. Alltså. Men vi måste ju göra det här för att kunna göra drickhuvudet komplett typ. Ja, till viss del ändå. Om man bara kan få ner den, för så är det ganska enformigt där uppe till och med. Så om man får klart det så blir det liksom färdigt sen. Done. Men jag gör det här i alla fall. Det är lätt. Okej. Ska se. Jag försöker med... Jag fortsätter med... Tån, fast jag kommer gå ändå in ett steg. Så. Alltså, den här är mycket större än vad jag trodde att den skulle bli, faktiskt. Va? Den är mycket högre än vad jag trodde att den skulle bli. Hur? När man ser nu i skala så här, med allt annat, så här, den är sjukt hög. Vad menar du? Just nu, eller... Från sen första gången vi testade och bygga den. Nej, men alltså när vi byggde i Creative så var det typ inga hus nära eller någonting. Jag tänkte mig att den skulle vara lite mindre än vad den är. Den är nästan upp till Loffes hus. Eller den är typ vid Loffes hus. Den är typ ashög. Den är väldigt stor, det är sant. Men det är nice. Jag säger inte att det inte är nice, men det är liksom... Det är riktigt nice. I'm loving it. Ba-da-ba-ba-ba. He's loving it. Oh yeah. Ska se, all denna dirt. All denna dirt. Jaja. Tror det ser bra ut. Don't mind me, I'm not doing anything. Don't look at me. Jag var tvungen att kolla på det. Jag har inte gjort någonting fel. Ja, det är lugnt. Ingenting God, är fel. Vad har du gjort nu, Pontus? Ah! Oh, dear God. Pontus. Vad har jag gjort? Det är det som är frågan. Pontus. Du ska in ett steg, ska du. Du ser kanten där ute. Eller där uppe. Ja. Bygga ner från dem bara. Så är det... Men hur? Jag kan inte flyga, Kevin. Nu tar du gräs eller någonting. Eller jord heter det. Eller grus. Eller whatsoever. Men varför? Bara dra upp dit, stå så. Men kolla här. Det är ju 6 stycken här. Eller hur? 1, 2, 3, 5, 6. Ja, och men du har gjort det för mycket. Och sen på ramen där uppe. Till... den runda saken. Där står det 5. Ja. Ja. Så det är liksom, jag byggde upp 6 stycken och sen där uppe så är det 5. Ja, men det tror jag har med designen att göra sen. Som gör att den blir sån. Okej. Okay. Så det är därför jag tänkte att det är bra om vi bygger där och så vi bara får ihop den först. Ja, jag tror vi kan fixa. Men jag tänker ta bort den raden nu bara. Ja, gör det.
Jag vet inte hur, alltså om du vill att jag ska bygga neråt från sidorna, jag fattar inte hur jag ska göra det, för jag kan inte bygga. Nej, inte sidorna, neråt från ramen där uppe. Ja, men alltså jag kan ju inte bygga, hur ska jag bygga neråt? Du står under ramen och så klickar jag på undersidan av glasen där. Svårare än så är det inte. Ja, det låter väldigt enkelt, men det är inte enkelt. Men det är klart det är. Jag kan ju inte flyga. Men jag sa ju dirt. Jag får visa jag hur man gör. Jag orkar ta bort all fucking dirt sen. Men... så dirt. Det är dirt överallt. Särskilt. Ja. Nice. Ingen expectar någonting. Nej, precis. Yes! Yes! Try to swim in lava. Han dök i 5. Nej, okej. Fan, han dör. Han försökte bara undvika och dö eller någonting. Oh, vi nice. Spelar in. Jag funderar på det, men... I värsta fall får vi censurera honom. Typ. Vi är inte här, vi är döda. Vi är döda. Vi är minst lika döda som du och jag, bla. Vi brinner också. Nu blir det dag. Yay! Kolla här nu. Just det, han är nere under marken, så det har inte spelat någon roll. Det är sant. Kolla här, Pontus. Shh, shh, shh. Så här gör man. Och sen ska det gå inåt också. Ja, men det är inte än. Och då bygger man bara in ett steg. Ja. Okay. Det är inte svårare än så. Jag hatar dig. Jag älskar dig med. Mua. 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 Bästa. Oh my god. Bra. Du gör det på andra sidan. Ja, oh, shit. Nu ska vi se. Mua. Det ser så rörigt ut för att det är glasiskt. Mm, jag vet. Det är glas. Allt. Det ser så konstigt ut med glas. Det är sånt. Du menar att jag bara drar ner de här fyra nu alltså? Ja. Det är inte svårt då. Men, hej. Hej. Alltså det här kommer inte ta så lång tid ändå. Nej, faktiskt inte. Jag tycker vi har gjort en ganska bra mall ändå liksom. Ja, den här tekniken, alltså bygga den på det här sättet var ju mycket bättre än... Alltså... Än från början. Mm. Och bara göra ramen först och sen gå efter. Men damme, fan. Helvete. Är ni där? Nej. Nej. Vi är inte där. Vi är inte där. Ska vi se. Nu ska man gå ner eller? Ja, ska man. Det är inte svårt. Oops. Det är inte svårt, oops. Det är inte svårt, ta sönder glaset bara. Bara in. Bam. In. Sen fortsätter den ner. Det är inga problem. World saved. Nice. Åh, det här är awesome. Jag har inte ens, jag har inte behövt hämta glas någon gång. Inte? Så, nej. Automatic backup, what?